Sådär ja, då har vi kommit till vägs ände när det gäller den andra dagen på Europamästerskapen i Köpenhamn i Royal Arena. En fantastisk inrättning för simning just nu de här dagarna. Och vi ska sammanfatta den andra finalkvällen lite. Thomas Jansson, dina tankar efter den här överraskningen som Sara Sjöström bestod oss med att inte gå till final på 54 sim. Det var väl nästan en unik sak. Ja, det fanns inte på kartan som man uttrycker sig. I alla fall inte i min karta. Det var jätteförvånande. Men samtidigt lite befriande om man lägger ett helt annat perspektiv. Det är inga maskiner, det här är idrott på hög nivå. Då kan sånt här hända. Det är klart att det är tråkigt att det händer vår stjärna. Men jag tror hon är revanschsugen inför morgondagen. Imorgon ska hon simma final på 100 frisim och 100 medley. Vad taxerar du chanserna till där? 100 medley så tror jag ju att hon har ingenting att sätta emot Katinka Hossen. Det skulle förvåna mig mycket. De har mötts många gånger under hösten. Med hela tiden med Katinka som klar vinnare faktiskt. Någon gång de var ganska närma varandra. Men på 100 frisim blir det nog en fyrpersons kamp med då hemmahoppet Pernille Blume. Med fransyskan Bonnet. Och så Kromovi Giorgio förstås. Och en oerhört revanschsugen Sara Sjöström. Det blir spännande. Vi har varit med om sådana här, ska vi kalla det, incidenter tidigare. Gunnar Larsson på OS 1972. Han har vunnit 200 meter medel och 400 meter medel och 200 meter. Och kom som världsrekordhållare på 400 meters finalen. Jag minns också Bengt Baron efter OS-guldet 1980 när han kom till EM och minns finalen. Så att det här har förekommit tidigare, det är inte världens undergång och det är inte så att Sara Sjöström är slut. Men ibland får det vara lite stolt ut också, även om det känns lite bittert så här. Jaha, vad har vi mer att säga om kvällens finaler? Erik Persson gör ju ett elegant 200 bröstsim, sätter nytt svenskt rekord, 2.03.58 va? Gör det på ett fint sätt, öppnar på 28.36, håller några 50 på 31 och sen går han upp lite över 32. Men tittar man på avståndet fram till världsrekordet till exempel, som ju är ett mått vi använder ibland, då är ju han väldigt nära det. Det ger honom alltså 930 poäng, fina poäng. Alltså så det är en stor prestation Erik Persson har gjort idag. Det blev en femte plats. Vi stod också och väntade på kanske den första under 2 minuters simningen på bröstsim för herrar. Men den kom inte, men det blev ett väldigt fint lopp. Vad har du mer att locka fram och kommentera när det gäller svenska insatser den här andra dagen på EM? Ja, vi fick ju se en helt enastående fin försökssimning av Viktor Johansson på 1500 frisim idag mitt på dagen. Han satte svensk rekord med 7,5 sekunder eller någonting, gick på 14.35-35. Såg lite trött ut upp till 5-600. Jag vet inte om det stämmer, det var känslan på kanten och han började tappa några hundradelar på Anton Iskov från Danmark som han låg bredvid. Och jag tänkte, hoppas inte snöret går där nu så att han hamnar bakom dem. Men han plockar ju ihop loppet. Simmar första 500 på 4.51, andra 500 på 4.53 och avslutar på 4.51. Makalöst starkt, jag tror han mår oerhört bra av att få nu ett dygn, lite mer än ett dygn till final imorgon. Är han kylig i den finalen så är han slåss om medaljerna. Louise Hansson simmade 100 frisim i semifinalen där Sara Sjöström gick vidare som sexa. Louise Hansson, inflygen från USA, lagom jetlaggad på 9:e plats. Ja, man får inte ställa allt för stora krav när man kommer med ett uppladdningsbakgrund. Hon alltså hade tenta på tisdagen om jag förstod rätt och så kommer inflygande så här. Jag tycker hon har gjort ändå habila lopp. Och verkar må bra av vistelsen borta i USA. Så jag tror nog Louise är någon vi kanske kommer att få se ganska mycket av framåt sommaren. Mm. Kan vara så att hon växer också med att hon kanske känner sig på nattsömn till eller två. Och kan bli riktigt bra på slutet. Har vi något mer svenskt att kommentera från den här andra dagen?
Magdalena Kura simmade ju en semifinal en bit över hennes kapacitet, och medley till exempel, både på 400 medley och 100 medley nu, hade ganska låg nivå breddmässigt. Alltså man var i semifinal utan att ta ens 800 fina poäng. På 400 medley var det också väldigt skralt bakom de 4-5 första. Så det är väl något att kommentera. Det där utgör avslutningen på den andra dagen här på EM i simning i Danmark. Ni är välkomna imorgon bitti när det är försök klockan 9.30, final 17.00. Då hörs vi och syns vi igen. Tills dess, ha en riktigt god natt.